Hej M, what's up? Vore grymt om ni kunde komma med ett julklappstips som man kan handla till sig själv. Jag är ju så värd. Man vet ju aldrig vad man får när den andra köper klappar åt en. Hälsningar, hemmasittaren. Mm. Då skulle jag föreslå en Aurora Nanoleaf. En smart ljuspanel med flyttbara delar som du kan ställa att lysa efter ditt humör eller tid på dagen. Du kan få den att ändra färg i takt med musiken. Du kan styra den från din telefon. Aha. Men kan den matcha en punchrulle då? Självklart. Nice.